Ikväll är det bästa vänner, eller vad säger som Pernilla Wahlgren och Lisette Paulsson, Alexander Rappaport och Miridel och Lotta Rammel och Susanna Roman. Och bredvid mig står min bästa väninna Kristin Kaspersen. Välkommen tack hit. Snälla Uffe. Välkommen hit. Vad mysigt nu med lite tjejer. Det är utstrålande värme tycker jag. Jag känner att det är värme. Svettropparna börjar redan komma. Svettropparna har inte kommit än. Nej. Men de kommer nog så småningom. Kanske, ja. Ni alla sitter bra, står bra. Då tar vi och börjar med första frågan på en gång. Och den lyder som följer. Ni ska iväg på en viktig tillställning. Du tycker att du har klätt dig toppen snyggt. Men i själva verket så ser det ju helt tokigt ut. Vad gör din kompis? 1. Tipsar försiktigt om hur snygg du är i den andra röda klänningen. 2. Säger rakt ut, du måste byta dig, ser för taskigt ut. 3. Säger ingenting, för hon vet att du går i taket då. Och blir jättearg. 4. Hon märker ingenting, för hon är själv helt hopplös när det gäller kläder. Så kopplar vi bort buren. Pernilla. Lilla Lisette, jag tror att hon är typen som skulle påpeka lite fint att det där kanske inte var så lyckat, den andra var mycket finare. Det tror jag. Den lite andra röda klänningen där, den första. Ja, vad var tipsa det? Försiktigt och att påpeka den andra röda klänningen är den fin. Den tar vi. Den tar vi. Lisette, du får inte välja. Hon har alltid ett alternativ och frågar. Men det finns inget sånt alternativ. Ska välja ett av de här svåra? Åh, svårt! Ska vi läsa upp alternativen igen? Hon hittar på egna alternativ. Det första alternativet är, tipsa försiktigt om hur snygg du är i den andra klänningen. Ja, men då får du stå då. Ettan. Ja, men det var väl jättebra. Ja, det var jättebra. Så! Kopplar vi bort buren? Ja. Alexandra? Va? Ja. Jag är ganska övertygad om att ni skulle lite fint sådär säga att den andra klänningen är snyggare. Hon är positiv och glad, hon skulle framföra på ett schysst sätt. Hon skulle inte säga att jag ser för task ut. Jag tror inte det i alla fall. Så du tror också nummer 1? Ja, en nummer 1. Ni? Jag tror att Alexandra har sagt att jag tipsar henne om att den röda är bättre. Visst, var det så? Kopplar vi bort? Ja. Lotta? Ja, nej. Sanna skulle säga att det där ser för taskigt. Det ser för jävligt ut. Byt. Det skulle hon säga. Inget tvekande. Nej, inget tvekande. Absolut inget. Alternativ 2 då? Mm. Jag tror att hon har sagt att jag har inte så bra smak vad gäller kläder. Jag tror att hon tycker att jag har dålig smak, så att det blir 4 då. Nej, hon trodde på 2:an där du skulle säga att det ser för taskigt. Det trodde jag också på. Det sa jag först. Man ska hålla sig till det första egentligen. Ja, det blir ingen poäng där. Tyvärr. Nej. Kristin? Då går vi på fråga 2. Du och din väninna har bestämt dig för att fjällvandra under 2 veckors tid. Ni ska tälta och bära tunga ryggsäckar. Vilken onyttig pryl kan din kompis inte låta bli att ta med sig? Måste enkelt, helt enkelt ta med sig den. Vi kopplar bort buren. Alexandra? Åh, gud vad svårt. Fjällvandra, tunga ryggsäckar. Ja, men ni skulle nog ta med sig någon sån här, någonting roligt liksom, något kul spel eller jag vet inte. Det kanske inte är onödigt i och för sig. Nej. En rosa topp. Jag vet inte. Det är roligt. Ja. Ja, på fjällvandring kanske man inte behöver det. Nej, kanske inte. Jag har ingen aning. Du säger det? Ja. Mi? Jag tror att hon har sagt min franstång. Franstång, alltså sån här som man böjer upp ögonfransarna med. Ja, det var ju för sig en bra onyttig pryl. Ja. Var lite svårt att komma på där, men en rosa topp. Var det annars som kom fram? Okej. Vet du vad det är? Jo, jag vet vad det är. Vi kopplar bort det. Jag vet vad det är. Lotta? Ja, nej fy, jag har absolut ingen aning om det. Sanna gillar ju att snickra. Så jag kan tänka mig att det är något verktyg som man absolut inte har någon användning för uppe i Alperna. Vad heter en sån här... jag snickrar inte nämligen, så jag vet inte vad någonting heter. Säg lite... Inte såg... Nej. Du kan tävla. Inte det heller. Stämja. För att vi gick in i affären en gång så sa hon så här, peka på en sån. Till mig och jag pekade fel. Sista jag pekade på var en sån. Det ser ut som en såg men det är inte en såg. Okay. Vad heter de? Fil.
Nej, vinkelsåg. Kapsåg. Nej, det är en sån där lövsåg. Vad gör man med den då? Ja, det vet väl inte jag, men hon ska ju ha med sig den då. Verktyg. Som man inte har användning för det. Ja. Då säger vi så. Mm. Okej. Okay. Som man inte vet vad det är. Så kan du fråga jag vad det heter när hon vet vad det är. Sanna? Jag kommer inte på någonting. Alltså, jag har ju inga onyttiga prylar. Men alltså, det kanske du inte har hemma, men är det nödvändigt att ha i fjällen? På fjällvandring? Ja, alltså då skulle jag kanske ta med mig en hammare då, kanske typ. Ja, det är jag rätt för. Och så verktyg, men hon försöker beskriva ett verktyg. Vad heter det där du frågade mig när jag skulle peka ut i affären? Fogsvans. Ja. Kan ni fogsvans? Det är fogsvans, det visste vi ju allihopa. Det var... Men Kristin. Vi kopplar bort det. Ja, visst, vi fortsätter. Ja. Du, så här, för det första skulle Lisette, hon skulle packa ner allting som man behöver, ficklampor och matlåda och allting, för hon är väldigt så här praktisk och så. Men något som är onyttigt och väldigt tungt och som jag tror att hon inte skulle kunna vara utan, det är att hon skulle ta med sig en stereo för att ha musik. Alltså nu är hon en sån CD-spelare eller någonting. Hon, bara, hon måste ha musik allting. Hon måste dansa. Vi kan se henne inte på fjället där med stereon. Och vad ska batterierna ta slut? Det här är ju väldigt svårt naturligtvis eftersom det, men jag tror det finns tre olika saker som jag tror att Pernilla kan ha nämnt. Kort på barnen har ju alltid med naturligtvis. Men det har hon nog inte sagt, för det är självklart. Hon kan ha sagt att jag bakar och tar med mig kakor upp på fjället för vi ska ha trevligt där. Är det en onyttig pryl? Det är väl jätteonyttigt. Nej, och ett alternativ till då. Mm. Nej, vad svårt. Men så många alternativ fick vi om äntligen. Nej, jag vet det, men det är ingen som säger ja, så då måste jag fortsätta. Sista nu då, kom fram med någonting så får vi se om det. Vad ska det vara? Mascaran? Nej. Nej, det är så som att du är väldigt praktisk och tar med dig massa nyttiga saker då som är bra med sig. Men hon sa också att du var tvungen att ha med dig en sån här bandspelare, för du måste ha musik så du kan dansa lite. Det är lite sanning i det. Lite sanning i det. Ja, det är det. Men det blir... Jag tror de sa kakorna. Det blir då inget poäng där. Nej. Okay. Men det är ju oerhört jämnt då, kan man säga. 1-1. Och det där fråga 3. Din väninna har träffat en kille som hon är superintresserad av. Han har fått hennes telefonnummer men dröjer med att ringa. Vad gör hon? 1. Väntar tålmodigt vid telefonen. 2. Deklarerar att killar är ingenting att lita på. Mister du en, står det i 1000 åter. 3. Ringer dig stup i kvarten och hittar på orsaken till varför han inte ringer. Samt försöker att på alla sätt kartlägga hans liv för bästa möjliga analys. Eller 4. Väntar högst i 24 timmar och ringer sedan själv upp. Kopplar vi bort buren. Mm. Vi börjar med Sanna. Mm. Hon ringer absolut inte upp honom själv. Hon ringer aldrig till någon än. Utan hon... Det där första... Väntar tålmodigt. Nej. Utan det där andra... Det kan killa ingenting att lita på och att det står i 1000 år. Det blir det. 2. Lotta? Det var väldigt många alternativ där. Men det var ett som jag tror på, men jag kommer inte ihåg vilket nummer det var. Vad var ettan? Ettan var vänta tålmodigt i telefonen. Nej. Deklarerar att killar ingenting att lita på. Det står flera råd. Ja, absolut. Ja, men trådande. Tidigt! Kopplar bort buren. Ja. Jag tror att vi skulle prata ganska mycket om det och försöka hitta orsaker till varför han inte ringer. Så det får bli 3. 3. Pernilla? Mm. Ja. Då är jag. Jag är nog så otroligt barnslig, så jag är nog så som håller på och ringer hela tiden. Ja! Ska vara... Det var helt rätt. Ja, då kopplar vi bort buren. Ja, det är alternativ 3 eller 4, för vi skulle nog diskutera det länge och vi skulle fram och tillbaka älta och välta. Men sen är ju hon liksom väldigt handlingskraftig, Alexandra. Hon skulle verkligen, jag ringer själv. Men jag tror att hon tror att jag säger alternativ nummer 3. Tre. Vi skulle älta och välta det här. Alexandra?
Nej, jag är ganska otålig som person, så att jag hade nog ringt och börjat kartlägga och försöka förstå varför han inte ringde mig. Ringer och pratar med henne, ja. Ja, ja visst! Nu. Mm. Och då sista frågan. Titta här, 2-2-2. Mycket spännande. Jajamensan. Fyran då, sista frågan. Din väninna har i förtroende fått reda på en superhemlis som hon vet att du skulle älska att få höra. Vad gör hon? Mm. Ni har fått reda på en hemlis. I förtroende. Mm. Och vet att hon vill veta om det. Berättar ni det förtroendet ni har fått eller inte? Koppla bort buren. Pernilla har fått ett förtroende. Mm. Det är mina fått. Mm. Pernilla har fått ett förtroende. Mm. En superhemlis. Mm. Men du vill ju jättegärna höra det här. Mm. Vad gör hon då? Jag tror inte att hon skulle säga det. För vi... Nej, jag tror vi har pratat mycket om det där med förtroenden. Och är det så att man har lovat något så håller man det. Så jag tror inte hon skulle säga någonting. Om det inte vore någonting så skadade mig. Mm. Tror jag. Är det någonting som hon... Ja, hon lovat som hon lovat. Mm. Mm. Okay. Pernilla? Mm. Nej, men ett förtroende, ett förtroende, då berättar jag inte. Nej. Ja. Koppla dig bort buren. Ni? Nej, det gäller för Alex också. Hon har fått ett förtroende, så nej, hon berättar inte för mig. Mm. Mm. Inte i närheten heller? Nej. Mm. Alexandra? Nej, jag skulle inte säga något. Hej. Så gör jag. Och så kopplar vi bort Sanna. Nej. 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 Det ser ju det är med vid inne antar jag. Ja. Ja, ja precis. Mm. Oj. Lotta. Ja, nej, jag ska inte be. Nej, alltså. Vågar du säga Anna? Ja, men det här är ju superspännande nu när det är dags för final och ställningen är 3-3-3. Välkomna ut i buren. Och medan Uffe förbereder finalen så tänkte jag bara berätta vilka gäster som väntar ute i kulisserna. Svensson, Svensson, gänget kommer hit. Det är Susanne Reuter, Allan Svensson, Gabriel Odenhammar och Maria Simonsson. Och sen kommer Freddy Wadling och Uffe, han ska ta pulsen på Jan-Olof Strandberg. Uffe, ja. Final? Jo, nu är det så här att vi har ju tre stycken tjejer här ute då. Som kan visa med rörelser och så vad de egentligen menar. Så därför får jag be dig, Nilla, att du ställer dig här så. Och sen ska då du göra en liten charad här nu, förstår du. Så nu leker vi gäster med gester, fast i miniformat. Och nu leker vi att jag är Lennart Swahn. Vad är det för titel? Va? Vad är det för någonting? Det är alltså pjästitlar, förstår du. Mm. Det är pjästitlar. Mm. Och här kommer då den du ska göra. Okej. Pjästitlar. Förstår du? Mm. Vänta, vänta, vänta. I hope you know this one. Var ska du börja? Du delar ut någonting. Det växer, det gror, du sår. Du så. Nej, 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 så, pang. Du, nej, usch. Så inte, nej. Banne dig, nej. Titta. Är det någonting med så? Det susar. Nej, bestämd, nej. Absolut nej. Nej, och det där då? Anna Bol. Nej, aldrig. Never. Nej, men det är jättesvårt. Vad får man inte hjälpa med? Vad ska jag göra? Dra i tofsen. Gäster med gester. Nej! Tack! Det var... Ja. Ja, tyvärr då. Vad var det? Så tungt där för närbilen. Ja. Okej. Sen har vi Alexandra. Varsågod. Så. Jag har jobbat till det där. Här kommer din, Nina. Du kan få sitta där om du vill. Okej, varsågod! Katt. På. Hett. Plåttak. Ah! Jag måste ge en spik då. Nej, det går. Jo, det går. Så. Varsågod. Okej. Okay. Mm. En. Det var hela. Vilken lång titel. En plockare, en biljett, en utdelare, en blomsterflick. Vad fan är det du gör? Du är tåg. En. Jag är tåg. Flygplan. Och cykel.
Vad är det där? Och sen slutar det så här i alla fall. Ja, Kristin. Ja. Hur blev det nu då? Fem ben komma fram nu bara ihop er. Ja, men det blev ju lika här mellan två par. Ja, Lotta och Sanna, Mi och Alexandra tog hem där tillsammans. Jag trodde att kom fram. Och här får ni så, en varm applåd. Varsågod. Och sen Shakespeare, liv och tänkesätt. Han har utav Carl Johan älskvärd. Varsågod och så får ni blommor också. Ni, så, Alexandra, varsågod. Och så varsin bok också. Utan Carl Göran Ekervall som har skrivit denna. Om Shakespeare, liv och tankesätt. Så ja. Ja, tar vi så. Varsågod. Varsågoda. Stort tack för att ni ville komma hit. Tack.